Och det blir en riktigt fin vinst. Tycker du vi ska visa? Va? Ja, vad är det för vinst? Vill du se? Sträckbänken och mer, ja. Har ni sett så fin? Den är tjusig. Och ett väldigt bra material. Krymper inte, blir inte något bredare. Den är perfekt alltid. Snygg bild. Och snygg text. Ja. Det här säger också liksom att man ska skicka sen följande kryss. Det vet liksom vinnaren sen. Och så har någon annan chans att vinna också. Sen. I följande kryss. Camilla! Camilla! Var är du? Thank you.
Tomten mamma kysste igår.
Lisbeth. Mm. Jag börjar få julstämningar nu. Jo. Nej, jag börjar få julstämningar. Du börjar få julstämningar. Lisbeth. Lisbeth, jag börjar nog få julstämningar nu. Röstingling-dong. Lisbeth, jag börjar nog få julstämningar nu. Bjäller klang, bjäller klang, röstingling-dong. Ja, men så det. Röstingling-dong. Jag börjar nog få julstämningen nu, Lisbeth. Ja, vad så det? Bjäller klang, bjäller klang, röstingling-dong. Lisbeth, det är nog goda kaffe. Jag börjar nog få julstämningar nu. Nu tar vi nog sälka och så far vi. Vi får till skogen. Men du Lisbeth, nu får du lust igår. Lisbeth! Stig av nu, jag orkar inte mer. Ja, ja. Det var en behaglig tripp. För det ja. Va? För det är konstigt. Det driver ju skojvår. Vi går in i ge, hörde Gust. Ja. Någonstans i ge fast. Har du yxe säkert med nu? Det kommer vi fara. Ja. Släpper jag med släda av. Ja. Vänt lite. Vänt nu. För det är ungefär. Aj, aj! Slut i båken! Men Lisbeth hjälper ju bara. Jag drar jag nu. Aj! Det är nog klantot till Lisbeth. Stöt du det? Vi kanske kan få en kommentar med kanske den lite besvikne Eivind Langeglid. Ja, Katsu Telias från Sportisportig. Kan jag få ställa några frågor? Ja, det går bra. Men... Det gick kanske inte lika bra som i fjol då du vann guldmedaljen. Så hur känns det med en silvermedalj i år? Det var inte så bra. Jag kommer den här gutten och så gick jag i Finland. Och så. Jag var i backen här och så kom det här så. Ja, jag frågade att det kanske inte gick riktigt lika bra som i fjol då du fick guldmedaljer. Men hur känns det med silvermedalj i år? Nej. Det är guld är alltid bättre än silver, ja. det tycker jag också, men jag har försökt, men det går inte alla gångerna, det är vanskeligt emellanåt. Hur har du förberett den här tävlingen? Har du tränat mycket? Ja, jag har varit 4 gånger i Holmenkolla och så har jag åkt skierna för Trollstigen och så. Och så har jag varit i Schweiz. I Schweiz? Schweiz, ja. Ja, ja. Nå, tycker du den här finländska banan var tyngre och svårare än den norska till exempel? Ja, jag vet inte det här. Norge har vi ganska stora backar också. Ja. Så det är många gånger vanskeligare att få åka i Finland än i Norge. För jag är van med stora backar. Ja, nå, tack så hemskt mycket för den här intervjun. Ja, det är grejt, ja.